Hej och välkommen till Jonas YouTube-kanal. Jag är idag på jakt efter en övergiven tunnelbanestation som ska ligga här någonstans. Det ryktas även att det spökar där. Och jag befinner mig mitt ute i skogen långt ifrån all civilisation. Inte en människa. Jag kommer inte ge mig för jag får stå på perrongen av den här övergivna tunnelbanestationen. Det har tagit mig flera timmar att ta mig ut hit i skogen. Så ingenting kommer kunna stoppa mig från att få ta en promenad på perrongen. Där det då som sagt ryktas att det spökar också. Och den här stationen ligger mellan två andra tunnelbanestationer. Så tågen bara rusar förbi utan att stanna här. Titta, titta, här är den, här är den. Jaha, var det ett staket här? Ja, okej. Då får jag väl gå hem igen då. Det blev ingen tunnelbanestation.